Det regnar så jag är bara glad om jag kommer ett varv. Ja, precis. Det är en del att komma i mål. Ta den i första. Sist. Det här kan bli spännande alltså. Åh, gör det formation nu eller? Ingen formation, nu åker vi direkt. Lycka till! Mindre gas i start. Kort gas för stopp. Öl Petter, boys. Ja. Fan vad det är spann. Oj. Oj. Mer ratta inte gav. Fint grabbar. Ingen krasch än. Gå så långsamt. Alla är så försiktiga. Det går riktigt långsamt alltså. Jag gillar det grabbar, jag gillar det. Men nu jävlar. Ingen grepp i de här jävla kurvorna. Wow! Gå på full vett. Jäklar. Nu jävlar ska vi se hur många jag kan ta ut till kurvan här. Oh, shit. Kul flagg. Knudsen är stark på innen där alltså. Knuds, det där var nära dig Knuds. Nej. Jag har vågat det. Ja, fan. Du, det där race. Var vågat. Jag hade ju tagit kurvan. Ja, jag kommer ihåg att det är race. Ja, men vet du? Du har redan en upp på mig och en upp på dig. Tre stycken åker av. Jag följde efter Steffen. Oj, jag spann jag. Det ser halt ut. Där stod du. Min ratt har inte varit. Nej, vet du. Fick jag fem ankörder? Det är ditt enda fel, Knuds. Nej, du kan ju... Jag var ju utanför banan. Låt mig backa, låt mig backa. Full safety. Nej. Det här var mitt fel, han förlåt. Är någon del av ut som att... Klarar sig alla, eller? Men gul! Men det är safety-bilen. Jaha! Jag bara, fan är det som inte spörja? Jag går in i AI nu i alla fall. Ja, gör det. Säkrast. Min ratt har inget motstånd. Starta om ratten. Ja, då är det skit jag vill köra. Det är perfekt att starta om den nu under safety. Jävla pip! Ja, det låter som att det är någon som backar nu. Skopan, sätt på er, jag vill inte ha någon jävla till röven. Olika dräger som testas. Jag måste byta vinge, kör in i Knudsen. Fan, är det brandlarm hos någon, eller? Nu tar vi lite lugnt här. Ja, det gör vi. Jag ska lyssna. Nu hoppar vi in i AI här. Och... Är det ett brandlarm som går, eller? Fan, något som låter här. Nej. Men jag säger inte... Något som piper. Jo, det är någonting. Nu, så du höll dig fan helt jävla overkligt. Det är Knudsens dräger som piper. Men alltså, kolla här. Jag var ju inte ens på banan. Vad händer nu? Vad gör du här bak? Är någonting som en jävla har buggat? Det är en jävla lastbil som håller på att backa in här utanför. Oh, det är en sjunde plats. Det är Fia. Jag teleporterades bakåt. Hela sidepodden och alltihopa är det är hål rätt in i sidepodden. Skönt. Va? Det är så när man står över hela vägen. Rätt in. Nu har jag startat om ratten i alla fall. Vad fan? När började du köra på sidan av banan då? Jag blev teleporterad bak. Men jag höll ju ut för de andra och så kommer du att spinna in i banan. Vad sa du? Nej, jag var ju inte ens i banan. Nej. Va? Nej. Varför åker folk in i pitten? Vad fan? Nu sen stod iväg på soft. Jag var tvungen att byta vinge. Den lägger på kanske. Lägger på hard. Hjärt. Ja, jag är oskyldig till motsatsen är bevisad. Precis. Hellre fria. Tur att du behöver jobba med det imorgon. Sant. Skjut en älg istället. För min skull. Tänk att det är jag du skjuter. Ja, jag ska göra det. Mitt mellan ögonen bara. Men kommer det vara någon broadcast? Om alla bilar kommer i kapp innan den går in. All right. Jag tror att de som ligger sist kan stängas. Är det dags? Eller vad säger ni? Nej, det är lite svårt för oss att se väl. Hur många väntar vi på då? Måste ju gå ut och kolla liksom. Ja, du som är längst bak, hur många är det vi väntar på? Det är rätt på? Många vi väntar på. Det är inte kul när man här Larsson säger sådana där saker. Det var nära det där. Jag kan ha suttit i väggen det Larsson. Ja, det hade fan det. Kul inbromsning.
Och här står en bil, jäv! Nej, säg så! Han är blivit dubbel nu, gud, eller? Du, blocka. Small det, eller? Nu är det Gameboys. Det är rätt många. Nej, men vad fan! Jag hade ju kunnat ta min 5 sekunder i pitten, ju. Inte... Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. Åh, vad rött jag blir. Vad jävligt ledsen man. Det blir en till. Det blir en till, det är lugnt. Ja. Ingen din? Jo, en. Garanterat. Fortfarande naivt. Vad hände, Jekman? Jag leder. Ja. Du körde jag för han helt, kanske. Jag körde in i han bak. Ja. Alltså jag, när jag skulle vända mig, jag backade in i väggen och så gick bakvingen sönder och så när jag bromsade så bromsade jag. Han är fan. Han var så stod stilla. Då rakade jag väggen in i väggen. Bakåt när jag var i AI. Ja, första till sjunde är ju... Eller vart du? Ja, just det, nu är det buggy. Men det va? Nej, buggar. Det tar ett halvt varv innan. Jag tror att det var 6 eller 7. Ja, till 7 tror jag. Jag är nere på 5 nu, synd. Oj. Bromsa. Åh, Noel! Vad är det? Du hade dödat mig om inte jag vek undan där. Nej. Jag såg att du vek undan, då körde jag bara, då släppte jag bromsen. Nu går det långsamt här bara. Åh jävlar. Nu vet. Tror du styr? Det går det jävligt långsamt. Alltså, stilla framme bara så stilla nästan. Varför kan inte jag gasa för? Men är nu är jag som Knuds. Va? Då som Knuds. Kroniskt långsam. Vad skönt att ha ratten tillbaka. Åh, nu bromsar ni bakom mig. Är det grön flagg? Det är helt overtake. Det är grön. Ja, men nu är det grön. Overtake. Halte! Ja, tjock. Åh, vad halte! Jag fick legal overtake på någon. Ja, det var så. Ohohoho! I'm out! Nej, men Larsson! Den vita linjen var Harald. Så gör jag delta. Varför står det att du allow the pass? Skulle passa på att ta... Ja, det buggar, den visar sig bra. Att jag ska köra om... Ja, men Gabber, ska du... Undrar du om man inte tappar? Tror du att du var 19:e plats och du var här framme? Ja, det är nog leaderboarden som buggat lite. Ja, den snappar tillbaka strax. Det är alla fungerande spel där. Alla skit. Det är lite som backen nu. Kommer 2-3 kurvor, sen safety car. Ja. Vart det följer safety car nu också, eller? Ja. Då tar vi med femman, Solin. Då tar vi femman. Eller? Ja, det gör vi. Ja. Mother. Jag ska ta det nu när du kommer ut ur pitten. Ja, det. Om du hinner kapp med. Herre, jag offrar bilen. Bara lugnt att skopa den samtidigt. Nej! Jävlar! Jag behöver byta finger, ja. Gå in nu. Nej, men Gurra! Gurra! Vad hände, Gurra? What? Nej. Va? Ja. Gurra! Jag såg han bara... Va? Nej. Jag tänkte att man kunde dricka på rocken och sen hann jag inte ställa tillbaka. Var det DNF eller var vingen? Nej, jag är borta, ja. Ja, han DNF. Var det när du försökte snurra... Va? Jag försöker ändå inte den första platsen så att det... Blir det däckbyte och blir det vinge? Vänta, passiv. Oh, shit! Nej. Oj! Åh, vad händer nu? Oj! Vad? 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 Folk. Jag fick jag punka. Här var det bil. Det fick jag punka. Fan! Nu händer det så jävligt mycket saker. Jag fattar inte vad som händer. Jag vart på... Är det liksom inte... Jag körde på någon. Jag har ingen aning. Jag körde på någon och sen vart jag påkörd. Oj, jag kör förbi dig. Ja, du körde på No Limits och sen kom Steph bakom. Det var jag som stod... Min skylt stod pass safety car. Sen körde förbi dig med en meter och då säger den... Så läkade ner från 3 så skulle du... Ja, det var kaos. Jag vart ombedd att köra om dig kurser flera gånger. Kolla, jag tog min ledning och dödade någon. Vad den säger det. Ledning utan vinge. Ingen vinge. Jag tror det kan vara att du låg för långt bakom bilen framför.
eller någonting. Jag missade ju. Alltså. Det var Sean på vänster sida. Sorry Tony, jag missade helt. Jag kör AI här, jag ligger på AI så jag kommer inte... Jag skopade, det var inte, nej, det var inte värre än vad jag gjorde ändå, så tycker du... Ja, men jag körde ju in i någon, jag tog ju med mig två pers. Som förut alltså. Ja, det där var det värsta jag någonsin gjort. Ja, det här var det värsta hittills. Nej, jag var... Skolexempel. Jag kan köra in i dig. Det är inte topptittningar nu på... Topptittningar. Toppvisningar. Ska vi börja träka hur många man tar ut också, eller? Ja, det är alltid roligt att kolla på. Ja, det var sant. Ja, men typ killstreak borde du ha. Killstreak. Ja. Det är fan en ny titel. Skottland fixar det. Behöver man framvingen i regnen? Hur många finns skada nu då? Ja, nej. Den är väl extra viktig. Den är jätteviktig. Oj, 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 backsbroms. Kom igen. Safety beam. Går vi in nu eller? Nej. Och då, om ni går in i pitten nu, blir det liksom att vi ska vänta ändå sen? Ja, det blir det ju. Just det, ska man inte köra om safetybilen? Skotan kommer ju hamna sist nu. Ja, men nej, det förtjänar jag. Det förtjänar jag. Jag hoppas det. Men jag kommer hamna sist. Jag fick ju punka på grund av det. Sen måste jag också pitta. Vad fan? Men för helvete vad tid det här tar. Vi sitter ju bara i AI. Det är exakt Excel som Excel Trophy League är ju så. Tisdags. Sitta bakom safety car. Har du vinge? Omkörning pitten. Vi brukar... Åkan tyckte inte jag ska vara med. Så, gud vilken... Nej, hur fan jag kollet, ja. Det var ju kul. Ja, synd Larsson. Ja, vi hörs. Tja, tja. Tja, tja. Jag skulle behöva pissa nu men igen, men det är ju över en minut kvar. Alltså det är ett långsamt varv. Ja, men jag pissar jävligt långsamt jag också. Det bara låter han, han är gubben nu vet du, skopan Knut vet du. Det går ju liksom inte att vara läka. Kör bara i burken du druckit upp. Blås ur den där. Risken är att jag måste byta burk. Ja, men du har druckit 2-3 stycken minst. Ja, jag vet dock inte hur jävla switchen ska funka. Det är den där, utan att spilla. Nej, det är sant det. Och så du skär det bara, Knut. Ja, du knipar. Nej. Den var vast i hålet. Jag gillar det här. Nu händer grejer. Jag säger det. Hade aldrig hunnit. Är det dags? Det här känns inte jättebra alltså. Nu är det tungt i magen. Har vi stängt av red flaggen? Red flag är reduced. Okej. Okay. Det jag tycker du har snygg livery. Du har snygg livery, Ruben. Tack, den var speciell inför den här. Ja, fick den här Miami-aktig alltså. Jag sticker. Ja, vi försöker igen på nista. Nej då, sorry. Det är bara, nej. Har man förtur om man blir plockad av dig, Micke, eller? Bara kommer med nästa race. Fribiljett. Vad fan, vad skräpigt. Fy fan, jag tittade ner i en sekund och så står det tre bilar stilla framför mig. Men nu känns det skönt. Lars, vi går ut samma sak. Men vi går ut på läpp. Då alltid stilla där ju. Det är bara, ni faller vid tillstånd, alla vet. Varför startar jag 100 meter bakom alla? Åh oh, jävlar! Jag var beredd att... Nu går det långt. Av säkerhetsskäl, skopan. Det kommer så still i kurvan igen. Det kommer så still nu, så ta det lugnt. Ta det lugnt, ta det lugnt. Åh, oh, vad coolt det var när du spann till och du skvatte vatten på mig där. Skvatte. Så jävla coolt. Du skvatte vatten. Ja, det är coolt. Det är så jävla snyggt det här spelet nu. Nej. Det blev ju liga kör. Men ska de in på innen nu? Oj, det var där då. Ja, det blev ju lig. Men det är ju gul flagg direkt i sektion 1. Så folk får inte köra okej, vänta, jag ska fokusera. Men jävlar vad de drog ifrån direkt, Ruben och Salty alltså. Holy macaroni. Det är ju sånt handikapp att köra först.
Ja, i och för sig. Så, du vill inte tänka på något. Var det inte gick att svänga, jag var blött. Gick en slow motion i väggen. Oh. Alltså, så... Knut! Nej! Ah! Vad är det som händer? Sorry. Alltså, och klarar sig gröna däck liksom ett helt race, eller hur det är? Ja, jag tror att du klarar det. Speciellt nu med vår sittkvingen är borta. Oh, nej, jag kört två varv. Nej, jag vågar. Jag, jo, jag måste ju. Då? Nej. Oj! Nej! Åh, nu händer nu? Åh! Ja, nu är ju hela... Ansikt... Nej! Ruben! Jag vill ju köra runt bakom! Du är 14 när jag är vid dig igen! Diskade mig! Nej! Jag vill runt! Nu kör du fel håll! Diskade mig! Solin, sorry! Jag kan inte stanna! Nej, det var så svårt att köra. Jag höll ut lite extra. Tack, tack. Man plockar ju placeringarna till, men man kör inte om någon. Det var ju där bara. Åh, aj, aj, aj. Rips, tänk på bromspunkten, min är sämst. Alltså, det var jättejobbigt. Yes. Får vi på ytten, Rips? Nej. Jag stänger dörren där. Jag slängde igen den ansiktet på mig, jävla skit. Vilken jävla dålig utgång jag fick där. Så är jag, Noel. Oh, jävla, nej, jag förbromsade jag där för. Åh, jag kommer... Åh, hårt på innet, sorry. Shit. Det var segbromsat. Åh, herregud. Nu, alltså jag har aldrig varit såhär där i hela mitt liv. Fy fasen alltså. Jag har inte levt så länge heller, men det... Nej, det är sant. Oj jävlar, vilken lockup! Oj jävlar! Nej! Jag lockar upp. Jag kommer här nu. Det gick bra för mig. Oh! Den var fan snygg. Den kan du få, Prips. Ja. Jag trodde jag skulle åka förbi, men det höll i sig. Ja, det gick jävligt bra. Där kände jag att jag hade ditt liv i mina händer, Emil. Va? Ja, det var tur att jag hann se att du skulle spinna där och tvärnitade, så det bara varit en liten kyss i sidan istället för... En... Ja, det är så jävla skit, vet du. Får du akta dig, Noel? Men ta det lugnt. Nej, varför tappar? Han får ta det på rakan istället. Det här är livsfarligt. Med blåflaggen. Va? Redan blåflagg? Nej. Men nu fanns livskym av mig, tack. Känner du hur mycket du är downforces? Vem är det som ligger så jävla långt fram? Ja, det är Gaben. Ja. Varför funkar inte min setup lika bra som hans? Oh, han har... Aj, och så spinner ut i pitten och tappar däcket! Nej, men vad trött jag blir! Va? Vad jävligt! Så blir det bara en fint spel! Utan ut, jag visste det! Käften på er! Åh! En jävla lågoddsare! Det är det roligaste racet i fälls. Jävla det blev sjukt roligt nu när Knut åkte ut, skulle jag säga. Ja, det är Lansen, håll käften. Jävlar vad du flyger. Helvete. Noel. Noel? Ja, men jag måste ju försöka köra lite fortare nu. Alltså... 9% på däcken, jag kan inte köra ett as. Överhuvudtaget. Men ändrar något på setupen eller tog du bara den som... Jag tog den som... Salt alltså, Gaben gav mig. De på mina bakdäck. Hade kanske gått mer downforce då. Ja. Men det är för du har wet setup. Mm. De funkar ju bara när det är så fullt wet. Du har lödde jävligt upp äschen, Noel. Akta det. Ja, jag sitter här gått på elspänn. Han har gått på 19 från 19, han. Jag kör ju om mig på nästa rak. Åh!
Ja, det är kul att kolla på i alla fall. Ja, sant. Framåt. Ska Ludde ta nu? Akta dig nu, Noel. Ja, men titta speeden jag har i min turkosa racer. Helt tummen. Det är en racer jag har. Turkosa faran. För fasen. Oh, låser ju upp på varje. Ja, men tyst nu. Jag är så rädd alltså. Oh my god. Åh ja. Och han är så snabb på rakarna. Vad vidrar han är. Vad är det där? Är det inte konstigt? Oj jälar, oj jälar, oj jälar, oj jälar, oj jälar. Ja, det där är problemet dock. Ja. Åh oh, jävlar. Åh oh, nej. Alltså Salt är ju så jävla säker. Det är sjukt. Han har ju för fan över 1000 timmar. Ja men det är, men det är ju en spin nu jag vill säga. En liten sladd. Det får snart. Du inte se. Nej jag tror inte det heller. Bara påpeka att Ludde har tagit 16 platser. Nu rör sig om två stycken. Men han är ju också sjuk. Alla har ju spunnit typ. Påpeka att jag tappar 16 platser. Nej men 6 platser i alla fall. Ja alla får skopa dig. Jag är så jävla sugen på att köra om. Du är nära Prips. Ja alltså jag kommer inte riktigt. Frågan är om jag ska släppa dig snart liksom för att inte bli stressad. Nej, det fick jag lite för. Nej, du får fan jobba lite till alltså. Men alltså jag tappar ju på jättemånga ställen nu. Jag kan ju inte ta i kapp er, jag måste ju bromsa. Alltså jag har 21% på bakdäcken. Jag vet inte. Ja, vad du släpper förbi folk, Noel. Ja men tyst nu, Knut. Du... Pafn också. Alltså. Jag heter Prips. Jag trycker på ordentligt. Ja, jag höll på att fara åt helvete där, ja. Alltså jag har ju max downforce så min går ju som en påse jordnötter på rakan. Jordnötter är gott. Jag kommer tillbaks här nu, ja. Noel! Det gjorde jag inte alls. Fy fan vad läskigt det där var. Ja, det var snyggt. Det är kul om man lyckas få stopp på bilen när man ska ta den in i det regnet. Inte varje gång. Vad hade du för downforce på din bil, Ludda? Jag höjde nu, jag tror 25-30 typ. Okej. Så den är inte snabb rakt fram. Här har 19-21 på min kan. Det där var kul. Alltså fan, det är här bak det hände. Jävlar vad ni ligger tight. Men fan lägga tight hur länge som helst nu. Och så jordnötsmaskinen vet jag som... Hur kärlar jag hoppar? Kom igen, gasa bil! Gasa, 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 gasa! Oh shit! Det är så mycket snabbare, det är helt sjukt! Gasa, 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 gasa! Och så rätt fram nu! Kom igen! Noel, har du ingen downforce med? Nej, han bara kör rätt utan. Du hade sån fart förbi mig också. Ja, fy fan, så här, hela min fotarra vet du, varenda kurva vet du. Fy fasen alltså. Oh, men bra säkert den här gången. Varje? Du, ja, det är lås. Ja, lås utan... varje kurva vet du. Är det, du kör utan ABS? Jag, ja. Ja. Noel, ja. Mm. Det hör man.
Vad är det? Åh, vad det släpper. Oh, shit. Det var nära. När jag äntligen var i kapp Kershaw riktigt, då... Upp i fighten, Nesolin. Tro på dig, ja. Jag är för feg. Nej, sinkar de så jag också kommer fatt. Fan vad min börjar understyra nu alltså. Helt galet. Jag har en 30% på mina bakdäck. Jag har 25% borta, men det är bara att hålla ut. Oh my god. Men kax. Nu har det ju hänt någonting med banan alltså. Vadå? Eller så är det jag som blir lite mer nervös, för jag ser att jag är på tredje plats. Fy fas vad läbbigt. Usch, börs. Är första gången den här säsongen, Manuel? Ja. Alltså din bil går snabbt, Kershaw. Du försvinner på rakerna varje gång. Jag kör hyfsat. 14, 14, 14. Vackert. Vackert, vackert. Jag bromsar för sent varje gång sista kurvan. Så det här är så, det är så läskigt alltså. Åh nej. Och det blir en sen. Nu. Oj, jag gör som dig, ja. Ja. Men det händer ju ingenting när man bromsar. Jo, man glider. Ja, precis. Rätt. Ta det lugnt nu, för fan, Norstedt. Jag ska om. Ja, det är inte att döda mig. Ni två igen, jag är lite history. Kommer Prips igen, vet du? Nej, Solin. Nej, jag är Solin. Ja, visst. Jag tappar. Oh jälar. Nej, men det gick bra. Okay, so the gap to the car ahead, 2.7 seconds. På med DRS nu, för fan, det är torrt nu. Vilket bana kör du på? Sorry. Lugn nu, pojka. Skicka utan bara. Fan, jag får inte ha någon grepp. Ja, så jag bromsar alldeles för sent varenda gång där. Jag är rätt för förra varandra, därför är det lite högt att ta. Kanske min spyr. Nej. Va? Var om den då, Emil? Nej, det är framvingen. Helvete. Ja, det är sjätte, det är sjunde och nionde plats. Ja, men det kan han kanske för. Vad fan, sitter inte du på Xbox? Jo, det är vad fan? Nej, det har jag aldrig hänt. Död var lagret till en gång och sen bara blev det svart. Sorry. Ja, men gud. Han död samlinge. Är det oil? Hur fan nu då? Eller? Borde vara det. Ja. Fan, vad wide det där. Hur körde jag bilen? Du är rosa, va? Jag tror att den kör. Sorry. Den är långsam, men den kör. Kommer du in igen, Ludde, eller? Hon är på spinna. Ja, Noel är ju på väg i kapp nu. Andra plats! Ni som är DNF-ade, kan ni bjuda in någon? Jag bjussar. Nej, gud, nej! Jag andra plats är rakt framför mig nu, ja. Vänta ett varv, sen kan ni bjuda in någon. Ja. Säg till när du är inne, Ludde, så bjuder jag. Fan, vad pissigt jag låg ju. Fan, sjua. Börjar man säga Jonte och Jonte här då. Ja. Bromsa på igen nu då. Nej, det är inte nu.
Jag har två framför dig. Snyggt, Noel. Tack, tack. Jävligt tufft det där var. Jag kände jag behövde samla mod. Det där var sketchy, Emil. Det var nära. Jo, det var faktiskt lite. Alltså, nu är det laddligt. Nej, Du har ni rumpan. Nu börjar jag känna att däcken är dålig. 32%. Då var det kvar. Hittar vi nu? Nej! Jag har 38 på mina bakdäck. Nej, och så tapp. Oj, helvete. Förbannat. För mig gick det att gå mördet. Toucha väggjäveln. Toucha väggjäveln och så. Jävlar vilket säg jag gjorde. Pissspel. Ludde tillbaka. Ja det. Ja. Nej, än. Kom igen nu, det här klarar. Jag tror på dig. Det här blir spännande. Vem var det som inte kom in för något race här? Jag tror man hörde trycka på sitt egna namn och sen... Jag tror att... Det står ju... Jag tror att han gick in som spectator. Om du trycker på ditt namn också, det står så rött över ditt egna namn och så börjar man trycka på sitt egna namn så kommer du upp. Jag vet inte hur du gör. Jag tror att han... Nej men gud förbann. Var inne väggen ju. Ja, Magis, jag håller andan och blundar så att... Ja, jag med. Jag tappar ju typ en halv sekund på rakan mot dem. Men det går ju inte att köra längre. Framvingen gul. Bodden är gul. Där styr bilen. Det här jag tar i kapp på dem bara, Emil. Så fort vi kommer ut på rakerna så tappar jag allt jag har kommit i kapp. Men hade ju Äsjö där på 14. Ah, sorry. Men nu är jag nere på 3-6. På 14. Ja, men sluta nu, snälla. Jo, fortsätt nu, fan. En sekund nu. Vad sent jag bromsar. Ja, du, det är nära hela tiden. Nu är det bättre utgång, för jag tog i kapp lite grann ur den där kurvan, men så kommer jag tappa allting igen. Då. Nej, det är lugnt. Du tar den nästa kurva. Oh, nej! Caution. Var det Hagis eller med... Nej, det var inte Hagis. Jag är tyvärr kvar. Jag har inte rört mig sen safety-karren. Vem är det kabel? Eller jag helt... Nu är det svårt att hålla bilen. Håll det här nu, Imba. Det var ingen bakom det som du behöver känna någon stress för. Jag är sugen på att komma ikapp de här, men det kanske är dömt. Det är dömt. Ja, det är jättedumt. Gör inte det. Ja, jag hade i alla fall provat att köra ikapp dem i alla fall. Ja. Tycker det är fegt att inte prova. Mm. Ja, då kör vi. Vi kör. Hagis ser vinglig ut. Är den mitten nu, Jim, eller vad är det som sker? Ja, jag är extremt vinglig. Jag ser för en curve. Sen dess är jag helt... Mitten? Ja. Det är sjua ligger. Åh, jävlar. Jag menar mitten. Nej, jag var inte. Alltså, 36 sekunder. Nej, jag kan inte tappa det på sista varvet. Är Ludde inne, eller? Ja. Ja, men jag kör in 12 sekunder. Det är ingen vinge. Jaha. Det skulle vara ett par varv till, Emil. Mm. Ja. Man vet aldrig, det är en kurva kvar.
Ja. Knut, titta här då. Knut. Kolla nu då. Är du redo? Ja, jag tittar. Noelans Insom 2. Den kollade man ju på ungefär en halv sekund. Ja, men... Jag förstår inte. Du har så jävla bra exit, så jag tappar allt. Det är bara den där kan jag lyckas med. Ja, varje gång. Jag tappar så jävligt mycket. Det är bara den där raksträckan. Det är inte impan. Ja, jag tog det lugnt nu. Nu var det inte värt mer. Ja, mycket poäng det där. Kossa. Jag måste spara reprisen. Det var ganska mycket roliga fighter där. Ingen vågar gasa där. Jag ska spara reprisen. Inte heller. Jag har försökt tidigare, men du var på väg att spela nu hela tiden. Det är inte värt det. Jävligt dumt det där. Det är två poäng också. Alltså, spelet disken så snabbt när man kör spelar ihop. Ja. Helt galet. Jag körde typ 5 meter bak för att snurra runt igen. Så på han. Diskad. Fan. Ja. Fler varv. Okej, well, we didn't hit a target. Achievement. Score points in a wet race. Det är samma här. Sådär. Lödde. 50 race. Ja. Mitt stall sa att de vill ha en winner trophy. Att så här, du kommer vara glad nu, men vi vill faktiskt ha en winner trophy. Sant. Jag hade också varit lite besviken med det. Ja, men mycket vill ha mer. Mitt sa att jag körde bra. Det var ju toppen där. Nej! I missed my target. Varför kan jag inte säga vad den här banan för då? Nej, jag gick också förbi. Ja, men jag kunde inte säga. Ja, jag glömde bort. Det är nästan att skriva reprisen. Så kan man inte veta. Men du kan gå in i Seattle och kolla där. Vilken fin snubbe. Turkos och där. Oj, vart var han? Teatern. Jag missar en story. Går du fortfarande att spara senaste racet? Ja. Okay. Kan man gå ur nu eller? Ja, tack för idag allihopa. Tack, tack. Tack, tack. Hej då. Tack för idag. Tack för idag. Ses. Yes. Yep. Mm. Fan vad pissigt. Vart kom du i skopan? Osten. Du gick i mål va? Jaha. Ja. Hur gick det för dig, Micke? Jag såg aldrig. 10. Jag dödade ju folk och så var jag tvungen att pitta efter på sista safety-bilen. Så att... Jag dödade ju folk. Men vilken fick driver of the day? Var det jag, Ludde eller? Ja. Ludde. Ludde. Det var ganska solklar. Ja, det tror jag i och för sig.